Hej, Hej! bästa elever och personal. Det har blivit dags för en liten julhälsning från skolledningen. Och i år tänkte vi att vi skulle bjuda på lite underbar musik. Så håll till godo! Njut av jullovet så ses vi i januari. Det gör vi. Ha det gott. Hej då. Hej då.